Hej och välkomna till det här seminariet. Johan Tidell heter jag och jobbar på Konsumentföreningen. Och vi kommer att berätta lite grann om vad Konsumentföreningen och Mentor Sverige är efter det här seminariet. Och vid min sida så står... Hej, jag heter Carina Juserius och jobbar på Mentor Sverige. En ideell förening som jobbar med ungdomar mellan 13 och 17 år. Vi har förmånen att köra det här seminariet med Britt-Marie Syrén som har jobbat i skolans värld i över 30 år och är mental tränare och coach och kommer att vara den som kör det här seminariet. Så välkommen Britt-Marie. Tack Carina. Under den här stunden tillsammans så kommer du att få med dig en ökad förståelse hur du som förälder kan påverka en konflikt. Vi kommer också titta på hur du kan få kunskap om olika konfliktstilar. Och på slutet så kommer vi avrunda med konkreta tips på hur du kan förbättra din relation till din tonåring. Ja, att vara tonårsförälder, det kan vara både svårt, utmanande men också helt underbart. Man ska pusha, man ska uppmuntra, man ska tycka att det är roligt det som sin tonåring gör. Men man får absolut inte pusha för mycket eller pressa för mycket. Ja, det här är en spännande balansgång att hålla som tonårsförälder. Själv så har jag nu två stycken vuxna barn, de är idag 29 och 30. Där den ena genomgick tonårstiden. Väldigt lugnt och smidigt måste jag säga. Medan den andra, ja, där blev det stora prövningar. Både för honom men också för oss som föräldrar. Så det här kan verkligen vara olika. Innan vi drar igång så tänker jag att du ska få reflektera över det här. Vad är det bästa med din tonåring just nu? Och vilken är den största utmaningen med din tonåring just nu? Ta en liten stund och bara fundera. Jag tänker starta med lite basfakta om just det här med konflikter och tonåringar för att sen gå över lite mer på konkreta tips på slutet. Men den här, det du fokuserar på, det växer. Ja, det gamla ordspråket som ändå har några år på nacken är fortfarande ständigt aktuellt. Vår hjärna, den drar lätt iväg till det där som är... svårt, utmanande som gör oss kanske lite rädda och lite oroliga. Så vi kan behöva träna oss på att titta på det som faktiskt fungerar. På det som är bra och det som är positivt. Och därför så gillar jag den här reflektionsövningen som du precis gjorde. Att du fick fokusera på vad är det bästa med din tonåring just nu. När jag själv jobbar med barn och unga så brukar jag fråga dem. Ja, tror du att det skulle göra någon skillnad? Om du en gång om dagen sa någonting snällt, bra, positivt om dig själv. För det betyder att på ett år så har du sagt 365 bra saker om dig själv. Och på två år 730, ja, sen kan vi fortsätta att räkna. Och jag tänker att det är någonting fint att ha med sig, att se om man kan starta med det här. Kanske inte bara för våra tonåringar utan även för oss vuxna. Men om vi ska börja med att titta på, vad är egentligen en konflikt? Ja, för de allra flesta så kan det ju kännas att det är någonting väldigt stort och dramatiskt. Men skulle vi fråga de som jobbar professionellt med konflikter så skulle de säga att det är någonting helt naturligt. Och Thomas Jordan som är forskare i konflikthantering vid Göteborgs universitet, han säger så här om just ordet konflikt. Konflikt uppstår när en eller flera parter har önskemål de inte är villiga att släppa och upplever att någon annan blockerar dem från att tillgodose dessa önskemål. Alltså bara smaka på den här formuleringen. Jag gillar den. Alltså jag ser nästan så här hur man själv och sin tonåring står där och man har olika önskemål. Och så kan man inte riktigt komma överens om det och man är heller inte villig att släppa. När jag pratar med ungdomar om konflikter så brukar jag också använda det latinska ordet conflictus som står mer för sammanstötning. Och tänk att det är inte mer än att ni vill olika. Ett bråk om ett par sneakers är ett bråk om ett par sneakers. Och jag kan tycka att det är lite lugnande att få höra.
även om konflikterna oftast kan brusa upp och det kan bli kämpigt där hemma. Och det är lätt tendera till att det känns som att ens tonåring kanske hatar en. Det kan låta som att den hatar en, men det tror inte att den gör det. Eller att det kan bli mycket skrik och bråk där hemma. Men jag tycker det är lite lugnande att känna att ja, men det är inte mer än att ni vill olika. Så vad är det då som man bråkar om där hemma? Ja, det har gjorts en undersökning i maj 2021 på uppdrag av Apotek Hjärtat. Den är gjord av SIFO. Och här har man tittat på de 10 vanligaste skälen till tonårskonflikter i hemmet. Och där ser vi på första plats, hjälpa till med hemmasysslor. Och när jag läste den här så bara fick jag sån här flashback hur det var där hemma själv. Det kunde vara så att man på morgonen hade plockat ur diskmaskinen, den är helt tom. Och så kommer man hem på eftermiddagen så är det liksom som ett berg utav disk ovanpå diskmaskinen. Så tänker man, hur svårt kan det vara att ställa in det i diskmaskinen? Så jag kan absolut hålla med här om nummer 1. Sen också tid framför skärm, 41%. Ja, här finns det stora utmaningar för oss tonårsföräldrar att ha den här diskussionen med skärmtid. Likväl skola och läxor. När ska de göras? Var ska de göras? Ska jag förhöra? Ska jag inte förhöra som förälder? Städa sitt rum, sömnrutiner. Ja, jag vet inte hur det är för er, men den här mobiltelefonen som många har med sig nästan ända in liksom under kudden när de ska sova. Det gör att det är inte ovanligt att sömnen blir rubbad. Inaktivitet och lathet 25%, ointresse av omvärlden, för lite socialt umgänge 13%, ordval och pengar kommer på 12,9%. Jag vet inte om ni känner igen er i något av de här områdena. Jag skulle gissa att ni i varje fall kan ringa in någon eller ett par. Men jag blir lite nyfiken på, vad handlar bråken hemma om hos dig? För det är lite bra att börja tratta ner. För ibland kan vi få känslan av att precis vi bråkar om precis allting. Så om du skulle titta på, vad är det bråken handlar om? Är det saker? Är det mobiltelefon? Är det de här sneakerserna? Eller är det kanske era olika roller? Eller kan det vara så att det är missförstånd? Man kanske inte har lyssnat tillräckligt på sin tonåring. Man kanske bara tror att jag vet vad hon eller han kommer att säga. Men om vi verkligen ger oss tid att lyssna så kanske det finns någonting annat där bakom. Det kanske finns en obesvarad kärlek. Det kanske har varit bråk med någon lärare. Man kanske inte får vara med kompisgänget längre. Man kanske skyldig någon pengar. Alltså det kan finnas saker där under som vi föräldrar måste liksom... Ja, och det här är ju också en balansgång. Tassa in lite grann på tå och se vad är det egentligen som gör att du just nu känner dig kanske både arg och ledsen. Eller handlar det om attityder? Eller handlar det om beteende? Hur ser ditt kroppsspråk ut när du går in i en konflikt med din tonåring? Eller är det rena motsättningar? Så se om du kan börja kika på vad bråken handlar om hemma hos dig. Det finns en modell som handlar om olika konfliktstilar. Och när jag kom över den här så blev jag så himla glad. För jag tänkte, wow, kan man ha olika stilar när det gäller konflikter? Jag trodde bara att det fanns en och att det var typ den konfliktstilen som jag använde mig av. Men den här modellen, och jag vill påpeka att det är just en modell. Modell är inga sanningar någonstans, men det kan vara ett sätt att lite lättare kunna förstå. Och den här kommer från Thomas och Killman som har jobbat fram den här. Och de började att titta på konflikter på arbetsplatsen. Men när jag har läst på lite om den här så bara inser jag att den är klockren även vad gäller konflikter med sina tonåringar. Ni ser att den består av 2 axlar. Den ena är om det är väldigt viktigt för mig som förälder att hålla fast vid min sakfråga. Eller om det är väldigt viktigt för mig att skapa en god relation. Om man tittar på det här med sakfrågan så skulle ju det kunna vara ett exempel som
Men om jag har ett barn, men cykelhjälm är jätteviktigt. Jag kommer stå fast i min sakfråga att du kommer behöva ha cykelhjälm om du ska ut och cykla. Då får helt enkelt relationen stå tillbaks lite grann. Och då får min barn eller min tonåring tycka att jag är både knäpp och dum och allt möjligt. Medan om vi kanske har haft ganska många bråk där hemma så kanske jag är mer mån om relationen. Ja, men då kanske det är så att ja, okej, jag kommer hem och är lite trött som förälder. Och jag hade gärna velat titta på en speciell serie. Men inser att mitt barn eller min tonåring hellre vill titta på någonting helt annat. Och då väljer jag att vara mån om relationen. Och så sätter vi oss i soffan och tittar på den serien som just mitt barn eller tonåring vill titta på. I den här modellen så finns det 5 olika stilar och här handlar det inte om att liksom säga aha, du är så här eller du är så här, utan det handlar om att få fatt i vilken konfliktstil använder du oftast idag. Och som punkt nummer 2, vilken konfliktstil skulle du vilja välja utifrån den situationen som du befinner dig i nu? Och det här tycker jag är en liten så här skön också så här frihetskänsla att känna. Wow, jag kan gå in och välja vilken konfliktstil jag vill använda beroende på situation. Men om vi skulle ta den här undvika stilen. Det vill säga att jag väljer att inte alls ta i tur med konflikten som är. Det kanske är så att jag kommer hem och är trött. Jag har med mig 2 tunga matkassar. Jag öppnar ytterdörren och det är liksom bara ett hav av gymnastikskor som jag inte alls känner igen. Här har jag 2 val. Antingen kan jag gå in på min reptilhjärna och bli arg och irriterad och bara sparka undan alla skor och öppna dörren och säga något kanske mindre olämpligt. Eller så kan jag undvika den här, för jag är så trött just nu så jag orkar inte ta i tur med den här konflikten. Så jag liksom kliver över skorna och går in i köket med mina matkassar. Det är ett sätt att undvika. Den är skön i stunden för det blir ingen konflikt. Men på längre sikt, om jag hela tiden åsidosätter mina behov, så kanske jag till slut blir lite bitter. Den andra stilen som är mer att anpassa. Då går jag in, det kanske är så att vi ska ha en säg att vi ska planera middagen hemma och jag tänkte att vi ska äta vegetariskt och så blir det så här, nej men så säger min tonåring, jag vill jättegärna ha taco igen på fredag. Och då kan jag gå in och anpassa och tänka att okej, vi har haft lite konflikter nu, jag anpassar mig, vi äter tacos även nu på fredag igen. Likadant här, det blir ingen större konflikt men jag får heller inte riktigt mina behov tillgodosedda. Den tredje stilen är kompromissaren och här kan man ju tänka sig att det här måste ändå vara den bästa stilen. Och här vill jag säga att det finns ingen stil som är bättre eller sämre utan det beror helt på situationen och hur du själv mår och om det är sakfrågan som är viktig eller relationen. Men om vi går tillbaka till den här matplaneringen så kanske den här gången så gör vi en kompromiss. Att okej, du vill äta tacos på fredag, det går alldeles utmärkt. Då får du handla och så får du laga den. Så kan vi käka tacos tillsammans. Alltså man gör en kompromiss. Man vinner lite och man förlorar lite. Sen har vi den här kontrollera och kämpa. När det är jätteviktigt för mig att hålla fast vid min sakfråga. Det kan vara cykelhjälmen, men det kan också handla om att nej, jag kommer inte köpa ut alkohol till dig. Eller nej, jag kommer alltid vara tydlig med att droger inte är okej. Alltså jag står kvar i min sakfråga trots att min tonåring blir arg och kanske tycker att jag är dum. Här får liksom relationen stå tillbaka lite grann. Och så har vi den femte som är att samarbeta. Här kan man ju också tänka, men det är väl ändå den bästa. Ja, i samarbeta-stilen, där kompromissar vi inte utan här ser vi till att bådas behov blir tillgodosedda. Det man ska veta med den här, det är att den kostar en del energi och det tar också tid. För här behöver jag gå in och lyssna och förstå min tonåring samtidigt som jag behöver uttrycka mina behov, vad jag vill.
Har man tiden och energin, då är den bra, den modellen. Men man kanske inte alltid har det. Alltså är det så att det brinner, då kan vi inte hålla på och fråga åt vilket håll vi ska gå. Då behöver vi peka med hela handen. Precis som vi kan behöva göra vad gäller bilbälte eller cykelhjälm eller stå stabilt i att det inte är acceptabelt med droger. Så i den här modellen så har du alltså möjlighet att välja konfliktstil beroende på vad som är viktigt för dig. Sakfrågan eller relationen. Och kanske också hur mycket tid och ork du själv har där hemma. Och jag tycker att det är skönt att man kan just välja. Jag trodde nog innan jag fick fatt i den här modellen så kände jag nog att jag var väldigt mycket anpassaren. Jag anpassade mig jättemycket för att på så vis så blev det inte så jättemånga konflikter. Nu ser jag ju efterhand att jag kanske hade valt någon annan konfliktstil. Har du inte barn eller tonåringar hemma så går den här såklart alldeles utmärkt att använda även på jobbet eller i dina andra relationer. Jag blir lite nyfiken nu på om du skulle reflektera över vilken konfliktstil brukar du använda oftast? Och om den inte nu är konstruktiv för dig eller din tonåring, vilken konfliktstil skulle du då vilja välja? Ta en liten stund och bara fundera på det. Ja, oavsett vilken konfliktstil vi väljer så händer ändå saker i vår hjärna. När vi går in och blir lite arga och irriterade så är det lätt att vi spänner våra kroppar. Andningen kanske åker upp, den kanske hamnar uppe i bröstet eller nyckelbenen eller kanske till och med ända uppe i halsen. Och när vi spänner oss så här och andningen åker upp, ja, då går våra signaler direkt till amygdala. I amygdala så handlar det jättemycket om fly- och fäkta-systemet. Blodet samlas i de stora muskelgrupperna, i lår, i rumpa för att vi snabbt ska kunna springa därifrån. Blodtrycket ökar, adrenalinet slår på och vi är verkligen redo för både kamp och för flykt. Här blir vi inte vårt skönaste jag. Om vi istället skulle kunna se till att få ner andningen lite längre ner i magen. Då får vi tillgång till ett helt annat system i hjärnan som heter cortex. Här kan vi fatta långsiktiga och strategiska beslut. Så om du nu skulle lägga bara din hand på magen och se om du kan få ner andningen ner i magen. Så när du andas in så låter du magen bli stor och expandera. Och när du andas ut så låter du magen sjunka in. Bara ta några såna här lite djupa, sköna andetag. Andas in, låt magen bli stor. Andas ut, låt magen sjunka tillbaks. Helt perfekt, precis så. Varför vill vi då få ner andningen i magen? Eller ja, vi vet allihop att vi andas med lungorna. Men när vi liksom får ner så vi kan stimulera vår diafragma, att den får jobba lite grann, då stimulerar diafragman en nerv som vi har i hela vår kropp som heter vagusnerven. Den går på hela framsidan och hela baksidan av din kropp. Det är den som skickar signaler till cortex som är den tänkande delen av hjärnan. Där vi kan fatta just långsiktiga och strategiska beslut. Hej, vem vill inte göra det när vi står där och kanske ska ha en konflikt med vår tonåring? Eller på arbetsplatsen eller i någon nära relation. Så det finns någonting fint med att bara liksom kunna ta de här lite djupare och sköna andetagen. För att lugna ner sig lite grann. Känner du igen det här? Tonåringar vill testa, de vill hävda sin vilja och de vill bestämma själva. Jag kommer ihåg hemma ibland, vi kunde sitta vid middagsborden och ena middagen den kunde flyta på hur skönt och smidigt som helst. Det kändes som att man nästan satt och pratade med en vuxen människa.
Och sen så andra dagen så kunde det vara helt tvärtom. Det var låst, det var slutet. Jag fick inte fram några större resonemang alls där. Och det är lite det här med tonåringar. De har både och. De genomgår ganska tuffa saker. Men det gör man som tonårsförälder också. Så även om vi sa från början att en konflikt är helt naturligt, så kan även det naturliga kännas ganska så utmanande. Det kan bli bråk om allt möjligt. När ska tonåringen vara hemma på kvällen? Hur ska man hjälpas åt där hemma? Det är många olika saker som vi kan bråka om. Kanske är det så också att du har haft en hel dag på jobbet och kommer hem och är alldeles trött och spänd. Och då är vi tillbaka till det här med liksom spändheten i kroppen och hur signalerna mer går till amygdala. Och det är lätt att vi blir spända just när vi blir ifrågasatta och provocerade som föräldrar. Och när vi får till den här spänningen i kroppen som vi inte riktigt vill ha, så är det lätt att vi tappar bort det här med kommunikation. För känner du igen det här? Vi tror att prata är detsamma som att kommunicera. Och så glömmer vi lätt bort den andra delen, att lyssna. Jag brukar tänka att det finns en anledning till att vi har två öron och en mun. Alltså lyssna dubbelt så mycket som du pratar. För tillbaka till det där, vad finns det egentligen där under om vi verkligen lyssnar på vad tonåringen har gått igenom? Så kan vi få fatt i saker där. Och då finns det en modell. Vi är tillbaka med modeller, kom ihåg. Det är inga sanningar, utan det är bara ett sätt att försöka förstå. Som heter non-violence communication och som även kallas giraffspråket. Och jag blir glad när jag ser de här girafferna. Alltså bara titta på deras liksom fantastiska långa halsar. Tänk dig då också vilken skön tid de har mellan sin hjärna och sitt hjärta. Där finns det gott om tid för att reflektera. Man brukar säga att motsatsen till giraffspråket är vargspråket. Där sitter hjärta och hjärna väldigt tätt ihop och det blir mycket mer explosivt i det samtalet. Och den här modellen vill jag, alltså så här, av hela mitt hjärta, är det någon gång du ska lyssna under den här föreläsningen nu, så är det nu. För det vi ska prata om nu, att du ska träna dig i att själv uttrycka ditt behov. Det är en grym kommunikationsmodell. Och hur gör man då det? Ja, om vi är tillbaks i den här situationen, man kommer hem kanske med två tunga matkassar. Du ser fram emot att ha en lugn kväll hemma och så öppnar du ytterdörren och så har du det här havet utav gymnastikskor igen. Här, att börja med att bara observera situationen. Se om du kan låta bli att värdera den. Men observera, vad är det du ser och vad är det du hör? Okej, jag ser ett hav med gymnastikskor som jag inte alls känner igen. Jag hör massvis med skratt inifrån rummet där det spelas massvis med tv-spel. Vad får jag då för känsla när det här dyker upp? Ja, men i det här fallet så kanske jag blir både arg och jag blir ledsen och jag blir irriterad. För vi hade bestämt att tisdagarna när jag jobbar sent, då ska vi hjälpas åt att laga middag och det ska inte vara några kompisar där hemma. Så min känsla blir att jag blir arg och ledsen. Vad har jag då för behov utifrån den här känslan? Ja, tillbaks. Om jag ska gå på reptilhjärnan så hade jag kanske gått in och ryckt upp dörren. Nu vet jag lite bättre. Så jag tänker att okej, till middagen så får vi prata om det här igen. Så när vi väl sätter oss till middagen så uttrycker jag precis det här. Vad var det jag observerade? Jo, idag när jag kom hem från jobbet och såg alla de här skorna i hallen och hörde era glada röster inifrån dörren, så blev jag både arg, irriterad och ledsen. För vi bestämde förra veckan att tisdagarna, då ska vi laga middag tillsammans och jag behöver lugn och ro. Så mitt behov är att vi fredar de här tisdagarna så att vi lagar maten tillsammans och jag får koppla av när jag kommer hem ifrån jobbet. Skulle det vara okej för dig? Och sen så gör man en överenskommelse. Och det fina med det här,
det är att när du uttrycker ditt behov av att få lugn och ro hemma för du har haft en lång arbetsdag. Det är väldigt få som säger så, aj, det där tänker jag inte ställa upp på. Så att lära sig den här modellen med att observera, känna vad du känner, uttrycka ditt behov, lägga in någon form av efterfrågan eller önskan och sen komma till en överenskommelse. Och det här kan jag också varmt rekommendera att göra om du lever ihop i en relation, men också på arbetsplatsen. Att börja uttrycka ditt behov. Så hoppas att du har möjlighet att träna in den här modellen. Ett annat sätt att få till ett, alltså att kunna skifta kanske från den här spändheten och ilskan som du har till att få ett tillstånd som du skulle må lite bättre av, som skulle vara gynnsamt både för dig själv och för din tonåring. Det är det här att kunna skifta tillstånd. Och det kan man göra genom att, ja, blir man riktigt, riktigt arg så är alltid det bästa att bara gå därifrån. Man kanske ställer sig och räknar till 10 och tar några djupa andetag. Det låter lite klyschigt, jag vet det, men det är ganska effektivt istället för att säga eller göra någonting som man sen ångrar. Men ett annat sätt är också att använda din kropp för att skifta tillstånd. Och jag tänker att du ska få testa den här övningen. Och den kommer, jag kommer guida dig att alldeles strax så kommer du att få blunda eller i varje fall böja ner ditt huvud. Du kommer få dra dig till minnes en situation där du blev kanske arg eller ledsen eller väldigt irriterad. Och sen ska du få träna på att och testa med hjälp av ditt kroppsspråk att ta dig ur den här känslan av att vara arg eller ledsen eller irriterad. Är du med mig? Perfekt. Så om du bara tar nu och böjer ner huvudet lite grann och ta gärna och blunda om det känns bekvämt för dig. Och så se nu när du böjer ner huvudet, blundar, kanske sjunker ihop lite grann med axlarna också. Se om du kan dra dig till minnes en situation där du hamnade i en konflikt. Kan vara tillsammans med ditt barn eller din tonåring eller med någon annan. Men dra dig till minnessituationen och upplev den som om du vore där igen. Hur kändes det i din kropp i den här situationen? Vad var det du sa för någonting? Eller vad var det du fick sagt till dig? Hur var rösterna? Var de höga? Eller låga? Eller kanske var det helt tyst? Hur såg det ut runt omkring dig? Så bara upplev med alla dina sinnen att du är där igen. Vad var det du såg, hörde, kände? Kanske fanns det några speciella dofter och smaker. Helt perfekt, precis så. Och nu ska du få träna på att bryta den här situationen. Så jag vill att du öppnar dina ögon, öppna dem nu. Sträck på kroppen. Gör dig så lång du kan där i stolen om du står eller om du sitter. Lägg också på ett leende, för det händer någonting när vi lägger på ett leende. Titta gärna lite uppåt också. Av någon anledning när jag tittar lite snett upp till vänster så brukar det bli ännu bättre. Så både sträck på dig, lägg på ditt leende, titta snett upp till vänster. Och se om du kan ha kvar den här situationen när du känner dig så arg eller ledsen eller irriterad. Samtidigt som du nu sträcker på dig, ta de här djupa andetagen och ler. Perfekt, tack. Varsågod och kom tillbaka till ditt normala tillstånd igen. Det som brukar hända när vi använder vår kropp, det är att vi just kan bryta den här känslan av irritation, ilska eller ledsamhet.
Och även om du inte känner dig glad, så se om du ändå kan dra upp dina mungipor. För när vi drar upp mungiporna, då skickar vi signaler till hjärnan. För den vet att hej hej, när mungiporna är så här, då brukar hända någonting kul. Och det här går att stimulera även om du faktiskt inte är glad. Så blir det ändå de signalerna till hjärnan. Så här har du ytterligare en övning som du kan använda dig av när du vill bryta tillstånd. Bryta eller byta. Då till den här frågan. Hur kan vi både skydda och låta vår tonåring växa samtidigt? Ja, jag tänker att det är inte bara negativt med de här konflikterna. Utan tonåringen, den kommer ju faktiskt också att lära sig att hantera konflikter framöver. Och just nu så är det dig som de tränar på för framtiden. Men här gäller det dock som förälder att aldrig spåra ur eller ta till hot eller fysiska bestraffningar. Även om barnet beter sig riktigt illa. Och vi kan behöva ändra uppfattning och vi kan också behöva be om ursäkt ibland. Min personliga upplevelse, men som jag också hör när jag möter tonåringar, det är det här att säga nej när tonåringen vill att vi säger ja. Där brukar bråken eskalera. Och här vill jag bara uppmana dig till att om du kommer ihåg den här med modellen med sakfråga och med relationen. Är sakfrågan viktig för dig, så se om du kan stå kvar i ditt nej på ett ganska lugnt och tryggt sätt. Se också om du kan förstå att din tonåring kanske blir både arg eller ledsen över ditt beslut. Men att någonstans där så finns det ändå... ska säga, det blir som att man, vi kan ju förstå lite längre fram att det här är bra för dig även om tonåringen inte förstår det just nu. Och häromdagen när jag satt och pratade med mina vuxna barn inför den här föreläsningen, så frågade jag hur var det egentligen att ha mig som tonårsmamma. Och då var det så fint att vi liksom kunde prata om det här med att de gångerna, inte alltid, men vissa situationer när jag sa nej, så tackade de mig. De uttryckte det inte där och då, men när det var vissa fester som jag kände att nej, men det här, det kommer inte att bli bra, jag vet det. Så visste de det också någonstans innerst inne, men de kunde inte uttrycka det där och då. Men nu kunde de säga, tack mamma för att du sa nej. Jag visste också att den här festen skulle spåra ur. Men det var också ganska skönt för dem att kunna säga, alltså min mamma, hon är helt knäpp. Du vet, jag får inte komma på den här festen. Nej, nu måste jag sitta hemma med henne. Så de kan också skydda sig ibland bakom de här nejen. Och så småningom så kommer de att tacka dig. Men där och då så kan det vara enormt utmanande att stå kvar i sitt nej. Men se om du kan göra det. Stå kvar... och visa att det handlar om kärlek och omtanke. Det finns en övning som handlar om de här tre korgarna. Och den vill jag tacka Carina för, som vi alldeles nyss hörde här. Den här övningen har jag snott rakt av ifrån henne med Carinas tillåtelse, såklart. Men den här övningen hade verkligen jag och min man behövt när det var som mest turbulent hemma med våra tonåringar. Och det handlar om att kunna börja sortera i konflikterna. För tillbaks till den här känslan som vi kan ha ibland, att det känns som att vi bråkar om precis allting. Så kan det vara skönt att sortera i, vad är det för oss här hemma i vår familj som överhuvudtaget inte är förhandlingsbart? Vilka saker skulle vi kunna diskutera? Och vad är det som absolut inte spelar någon roll? Ja, i vår korg i inte förhandlingsbart så hade vi absolut lagt det här med cykelhjälm, med bilbälte, med att inte köpa ut alkohol, tydlig med att droger inte är okej, att komma i tid till skolan. Den typen av saker hade hamnat i den korgen.
saker som kan diskuteras. Det kanske mer hade varit tider. När ska man komma hem på vardagen? När ska man komma hem på helgen? Kanske också kan diskutera vilken tid man ska komma hem beroende på var festen äger rum någonstans. Har vi sagt att man ska vara hemma klockan 12 på lördagskvällen men festen är någonstans som man inte kan ta sig hemifrån. Okej, vi bestämmer klockan 1 men då kommer jag hämta dig. De här sakerna kan man diskutera. Kanske också var ska läxorna göras någonstans? Vilka läxor ska jag förhöra på och inte förhöra på? Så i den här korgen kan det hamna lite olika saker. Men sen också det här, vad är det som absolut inte spelar någon roll? Och nu när jag blickar tillbaks så hade jag lätt lagt i de här sakerna som våta handdukar på golvet, smutstvätt över hela deras egna, i deras egna rum på golvet. Där och då så gick jag verkligen igång på det. Men nu när jag kan blicka tillbaka så tänker jag, vad spelar det för roll? Varför bråkade vi om det? Det var kanske inte så viktigt. De här korgarna, de kan man också behöva omförhandla. För din tonåring, den växer upp och den mognar. Saker och ting händer i omvärlden. Så det som inte var förhandlingsbart, kanske förra veckan, förra månaden eller förra året, kanske nu kan börja diskuteras. Så här kan man flytta lite saker mellan korgarna. Men se den här modellen eller övningen som någonting som du kan göra tillsammans med den som du lever med. Och kanske också tillsammans med din tonåring. Så vad fyller du de här korgarna med? Vad är det som inte är förhandlingsbart? Vad är det som kan diskuteras? Och vad är det som inte spelar någon roll? Vi ska ta och börja avrunda. Jag kommer avrunda med 5 lite snabba och konkreta tips till dig som tonårsförälder. Tid och närvaro. Ja, det är lätt att känna kanske att ens tonåring inte alls vill umgås med en när de kommer hem, kort frågar vad det blir för mat, går in på sitt rum och stänger dörren. Men någonstans där så vet vi också att tonåringen vill umgås. Så se om du kan hitta den här tiden för kanske lite mer kravlös tid tillsammans. Kanske blir det vid middagsbordet, om du skjutsar till någon träning. Men också de här tillfällena när vet, man är så där trött och man kanske står och borstar tänderna och det enda du vill göra det är egentligen att gå och lägga dig. Och då hör man någon som kommer smygande så här, mamma, du, jag undrar. Och då är det så lätt att säga så här, nej, jag är trött, jag vill gå och lägga mig, vi får ta det imorgon. Men se om du kan stanna upp i just de situationerna. För när de kommer lite så där tassandes så kan det finnas värdefull information där. Och det kanske inte tar mer än 5 minuter. Så stanna upp och lyssna på din tonåring. Lägg också märke till det positiva. Mitt i all irritation och frustration så blir det ju lätt fokus på det negativa och det som inte fungerar. Och vi har alla våra bra och dåliga dagar. Men se om du kan lägga märke till det som faktiskt är riktigt bra. Och tacka också din tonåring för om ni har haft en fin pratstund tillsammans. Säg att du blir glad eller att du uppskattar den här tiden som ni har tillsammans. Och säg också de där bra sakerna som du ser. För det finns massvis med bra saker med din tonåring. Vi kan bara ibland behöva öppna upp ögonen lite grann. Och det finns en barnpsykolog som heter Martin Foster som har skrivit en bok som heter 5 gånger mera kärlek. Där han beskriver att för varje negativ kommentar som vi säger till vårt barn eller till vår tonåring så behöver vi kompensera det med 5 positiva. Jag tror att det handlar om oss alla människor, kanske inte bara våra barn. Och också att behålla lugnet. Kommer du ihåg övningen med tillstånd? Det är vanligt att vi blir spända och irriterade och att signalerna, kommer ihåg, går upp till amygdala.
Vi kanske höjer rösten och tonläget förändras och vi liksom skruvar upp den här stämningen. Och så är vi där igen. Så det här lite klyschiga att gå undan, kanske räkna till 10, det är bra. Och också den här övningen med att välja tillstånd kan man använda. Och sätt också streck ibland. Ja, men det här är nu historia. Nu lämnar vi det här och så går vi framåt. Och be om ursäkt och be om hjälp. Om situationen har eskalerat och du har brusat upp, ja, då brukar det oftast komma en känsla av lite skam och lite skuld. Men det behöver inte vara värre än vad det är med en relation. Man kan helt enkelt göra den här processen ganska kort genom att be om ursäkt för det som man sa eller för det som man uttryckte. Och där har vi den här non-violence communication med att uttrycka ditt behov. Men är det så att du befinner dig i en situation som har eskalerat lite för mycket, du känner att du liksom verkligen tappar kontrollen, ja, då är också min varmaste rekommendation, sök hjälp om du behöver. Hellre en gång för mycket än en gång för lite. Och ta hand om dig själv. Alltså våra tonåringar, tror eller ej, men de ser upp till oss, de hör vad vi säger och de ser vad vi gör. Så att ta hand om sig själv och förmedla vikten av att verkligen göra det, det är någonting fint. Och lite grann som på flygplanet, ni vet när man tar syrgasmasken. Man behöver först hjälpa sig själv innan man kan hjälpa sitt barn. Och tonåringar gillar att se att vi tar hand om oss själva. Som avslutning så har jag min enklaste favoritövning och det är det här att försätta sig i ett gott tillstånd också på ett väldigt snabbt och enkelt sätt. Jag är tillbaka till det här med matkassarna och ni kan säkert gissa att så här såg det oftast ut hemma. När jag öppnade ytterdörren så var det fullt med gymnastikskor och massvis med tonåringar hemma. Så, när jag kommer hem med mina tunga matkassar, i och med att jag inte riktigt vet hur det ser ut på andra sidan dörren, så ser jag ändå till att sätta mig ett gott tillstånd innan. Så jag tog för vana att varje gång jag tog dörrhandtaget så tog jag 3 djupa andetag. Det tar ungefär 10 sekunder. Andas in, kommer ihåg, så magen blir stor och expanderar. Andas ut, låt magen sjunka tillbaka. Då har jag försatt mig i ett bra tillstånd så att jag kan möta hur det ser ut på andra sidan dörren. Oavsett om det är gymnastikskor eller om det är någonting annat. Så vad, inför föreläsningen så började jag också fundera på vad hade jag velat säga till mig själv som tonårsförälder? Och jag hade verkligen velat tala om, ja, Britt-Marie, det är utmanande men det är också rätt så kul att vara tonårsförälder. Så titta på de bitarna som ni har också kul tillsammans. Och det är också ibland tufft att vara tonårsförälder. Så därför talar jag om lite extra för min tonåring att jag älskar honom eller henne. Jag hade också velat läsa på lite mer om tonårsperioden. Så att jag förstod lite mer vad som hände på insidan hos min tonåring för att lättare kunna bemöta och förstå att hon eller han också blir, det är inte bara den där ilskan utan det kan finnas väldigt mycket ledsamhet där bakom också och oro som jag kanske inte förstår och massor med hormoner. Och också att se de bra stunderna och att fokusera på dem. Och jag tänker att den här tiden, den innehåller verkligen det mesta. Det är både gråt, det är sjukt mycket oro, men det är också en massa skratt. Så hur känns det nu när du tänker på din tonåring? Och vad tar du med dig till din vardag? Om du skulle välja ut ett verktyg att börja träna på, vilket verktyg skulle det vara?
Jag tackar för den här stunden och vi kommer alldeles strax också att gå över så att ni har möjlighet att ställa lite frågor. Ja, välkomna tillbaka. Vi berättade ju att vi skulle berätta lite grann om Konsumentföreningen och Mentor efter seminariet. Och nu är vi tillbaka. Johan Tedell heter jag som sagt. Och vad är då Konsumentföreningen? Jo, vi är ju då en organisation som består av 1,2 miljoner medlemmar. Och det som vi har gemensamt är ju då att vi äger Coop-butikerna. Totalt i hela landet är vi 3,7 miljoner medlemmar från norr till söder. Men i vår konsumentförening som är den största är vi 2,1 miljoner medlemmar. Och som sagt, våra huvuduppgift det är att ta hand om våra butiker. I vårt föreningsområde är det ungefär 200 butiker. Men det handlar också om andra saker, för vi finns ju inte bara i våra butiker, utan det handlar om att underlätta för dig som medlem hos oss att leva och konsumera mer hållbart. Förutom då det här med erbjudanden och medlemspriser, rabatter i butiken, så har vi ju då också Coop andra erbjudanden med sina partner som vi hänger på. Vi har också egna erbjudanden och rabatter från Konsumentföreningen. Bland annat så har vi familjedag och fridagar på Skansen. Vi har ett jobb med släng inte maten och mycket sånt här. På vår hemsida så kan ni hitta mycket tips och tricks för att kunna leva och verka mer hållbart. Vi är ju också en medlemsorganisation. Och det innebär att du som medlem ska också kunna vara med och påverka. Det tycker vi är viktigt. Fast att vi är 1,2 miljoner medlemmar så tycker vi att våra medlemmar ska kunna vara med och påverka. Och då har vi en organisation kring det. Och det kan ni läsa om mera på vår hemsida. Varför är vi då med i Mentor Sverige? Jo, vi tycker ju det här är väldigt viktigt att se till att våra ungdomar, dina ungdomar, våra medlemmars ungdomar kan leva och verka i en miljö som är drog- och våldsfri. Alltså det är liksom, vi måste tänka på våra framtid och vår framtid är våra barn. Så därför tycker vi att det är viktigt att samarbeta med Mentor Sverige. Då lämnar jag över till Carina så får hon berätta lite grann mer om vad Mentor är. Tack Johan. Mentor Sverige är ju en ideell organisation som jobbar med ungdomar mellan 13 och 17 år. Och Mentors vision är att vi vill skapa en värld där unga får växa upp och utvecklas hälsosamt och drogfritt, precis som Johan sa. Och för att kunna göra det här då så jobbar vi med 4 olika program. Och om det är så att du har en ungdom hemma som kanske är mellan 13 och 17 år, då har den här ungdomen möjlighet att anmäla sig till mentor och få en helt egen mentor, en vuxen person som den träffar 2 gånger i månaden under 6 månader. Vi är också ute på skolor och gör 2 olika program. Bland annat Mentor Inspo, där vi då berättar om olika yrken som finns. Vi har med oss folk från olika företag som berättar om sitt yrke och hur man har kommit dit, vad man har gått till gymnasieprogram och så vidare. Och så har vi också Mentor Boost, där vi är ute på skolor och jobbar med ungdomarnas motivation och självkänsla och framtidstankar för att de ska kunna känna sig tryggare och veta lite mer vad de vill i framtiden. Och nu har du lyssnat på Mentor Talks, där vi vänder oss till dig som vuxen eller er som föräldrar. Och där vi då har möjlighet att ge lite tips och råd och jobba med olika ämnen som är aktuella när man är förälder. Och nu har du då möjlighet att ställa lite frågor till Britt-Marie som har hållit seminariet om konflikthantering i familjen. Så har du frågor och funderingar så är det bara att köra. Så kommer hon att svara på dem. Tack så hemskt mycket.